Roger. I'm coming to you. Talk reporting. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission. Okej, vi har ett mindre problem här. Vi har efter en razzia på ett datacenter upptäckt en källa till olagligt material. Piketstyrkans uppgift här är att besöka adressen, arrestera samtliga som vi hittar på adressen och vi ska också vara försiktiga när vi går ut på gården här. Den här dörren var inte öppen bara för att någon hade roligt. Roger. Och vi ska se vad vi kan hitta på adressen. Move to my front. Vänta, move to my front. Vänta, vi ska se vad vi har här. Om vi har någonting som nej. Stack up. Post up and cover. Ställ er vid den där dörren. Vi är redo. Hands up, above your head. Ibland är applicering av smärta helt enkelt den bästa metoden. Framförallt då den här underbara personen kanske annars hade slagit mot oss. Vad vi skickade in var en plastgranat som sprider små splitter. De här splitterna gör extremt ont och smärtan kan då förhoppningsvis få återföra en person till dess rätta sinnen innan de får för sig att göra någonting dumt. Som den där killen precis gjorde. Blå ställer sig vid dörren och täcker oss. Röd. Ni går igenom, kastar en distraktionsgranat och kollar nästa rum. Säkra vapen. Blå. Jag vill ha er på den dörren. Kan ni snälla röra er nu och täcka upp den dörren. Skytten nedkämpat. Vi hade dessvärre ingen möjlighet att ta honom levande. Inte när han pekade ett vapen mot oss. George, it's George you want. Civilian is secured. Civilperson säkrad. Under tiden så kan röd gå igenom gå igenom smile room där. You came in here with flashbang now. I just reacted. Okej, du är säkrad. Suspect killed. Misstänkt rapporterad. Vi kollar här. Vi ser till att intressant bortförklaring killen hade. Han sa att han blev spooked av oss, men det litar inte jag riktigt på. Vi borde ha röd team. Contract signing mommy only. Stack up. På den där dörren. Nu. The fuck har vi... Do it for your children, reach for the stars, think of the money. Make the little... The fuck? Någon visste inte riktigt vad fan de skickade in oss i. Open clear with flashbangs. Jag är redo. Flashbang now. Det visade sig vara lite tur att vi kanske... Skytten nedkämpat! Så, vi har tagit honom.
En civil person här, det var kanske lika bra att vi inte slängde in en George, lite smärta. Civilian is secured. This is talk. Great work, entry team. Keep it up. Okej, det är ingen här. Open, bang and clear. Fortsätt nästa dörr. Bring your child, we'll take care of the rest. Need cash now. Va-fan. Flashbang free! Sätt igång. Nu kör vi. Hands up. That's where I can see him. Civilperson. Blå, jag vill ha er stacked up på den dörren. Kom in och... ja, vi får se om de, vilken väg de tar. Det kan vara så att de... Jo då, där har vi blå. Bra. Utmärkt. Stay where you are. Nyckeln till att gå igenom lugnt och metodiskt är att vi håller... Nyckeln till att gå igenom det här lugnt och metodiskt är att vi har koll på vad vi har bakom oss och vad vi har framför oss. Och blå gjorde helt rätt i som inte öppnade dörren de bevakade, utan de gick runt och såg till att de bevakade dörren från vår... jag vill faktiskt ha en titt. Kan ni kolla om det är de där bakom, tack. Equipping mirror gun. It's safe, no traps here. We're all clear here. Öppna dörren. Finns någon där? Moving clear. Moving up. Ficklampor. Drop it! Don't make me shoot! Drop your weapons where I can... We've got a dead suspect here. Idiot. Copy that, entry team. Proceed with mission. Idioter. Post up and fortsätt håll koll på den där dörren inne i bussen. Ja. Det kan komma fler på den vägen. Den här dörren är låst. Jag kan inte... Där. Skjuta bort låset går inte. Vi tar dyrken, ser om vi lyckades att inte förstöra någonting. Det är lite otursamt att vi verkar ha varit tvungna att skjuta flera av de uppenbart anställda här. Okej, det här är receptionsområde. Det finns en öppen dörr till vänster där, så frågan är om vi inte ska se till att blåa får köra en flashbang där och röd får helt enkelt bara följa med mig, så säkrar vi de här misstänkta. Det hade varit bättre om de hade pratat med oss, men med tanke på vilken verksamhet som verkar råda här. Misstänkt. Open clear with flashbangs. Nej. Det var inte den orden jag gav, men okej. Jag sa åt dem att de skulle gripa henne, men vad fan. Nu har vi redan etablerat att de kanske inte ska bråka med oss. Så. Excuse me. Skottlossning. Var kommer det ifrån? Civilian is secured. Talk to entry team. Great work, entry team. Keep it up. No. Suspect is down but breathing. He's stable and he's misstänkt säkrad. Misstänkt vapen säkrad. Blå, jag vill ha er på den dörren. Se till att ni håller koll på den. Röd, fortsätt hålla den här killen under bevakning. Faktum är, röd, jag vill ha er på den dörren. Rör er uppåt. Så att vi får... Copy that. Open sesame. Fortsätt hålla koll på den här killen, så säkrar vi honom. You just made a big mistake. The suspect is secure. Han är säkrad. Bra jobbat. Trailer is incoming. Proceed with caution. Det här var bara ett gäng toaletter. Ingenting här.
Jag misstänker att den där killen vill lämna... Get on the ground now. Ner på marken. Get on the ground now. Kom igen. Don't move. Stay put. This can't be happening to me. It's getting cuffed and prepped for evac. Talk to entry team. Roger. Trailer's inbound. Vi tar en titt på att skjuta sönder låsen verkar inte riktigt fungera speciellt bra. Så vi tar helt enkelt en sista titt. Ser vad vi kan hitta. Och om det finns någonting mer här omkring som vi behöver hålla koll på. Nej, bara en vit van. Det är inte alls läskigt. Ursäkta mig, men du har stått och skrikit att vi är här, vilket i sin tur har lett till att vi har varit tvungna att skjuta flera av dina polare, eftersom de har varit idioter och sprungit rakt mot oss med vapen. Så kan du snälla säga att vi inte hade ett missförstånd. Dessutom har vi sett vad det här är för jävla ställe, och ni kommer ha frågor och besvara frågor som jag misstänker inte kommer vara särskilt trevligt ställda. Jag kan inte hitta någonting mer uppenbart. Vi har säkrat större delen av det här förbannade stället. Och jag kan inte hitta någonting annat som vi borde ha tagit en titt på. Uppdraget slutfört, för när man sätter vapnen på säkrat och häng dem i era remmar. Talk reporting. Copy that. Put them on safe and let them hang. Great job. Okej, då får vi se hur polismyndigheten bedömer vår insats. Jag är inte helt positiv till att den kanske blir sådär jätte... i alla fall. Inga officerare döda, nästan alla bevis utom ett säkrat. Alla civila rapporterade, alla misstänkta rapporterade och två av tre uppdragsobjectives slutfördes. Dessvärre så slutförde vi aldrig att faktiskt gripa killen vi var där för. Men det var för att han var beväpnad och kom emot oss med ett vapen. Vi hade inte så mycket val i den frågan, dessvärre. Så ändå bra jobbat.